and it's all for my grog, my jolly, jolly grog. All for my beer and tobacco. Well, I spent all my tin on the laddies drinking gin, and across the Western Ocean I must wander. Where are my boots? My noggin, noggin boots. They're all gone for beer and tobacco. For the heels they are worn out, and the toes are kicked about, and the soles are looking out for better weather. And it's all for my grog, my jolly, jolly grog. All for my beer and tobacco. Well, I've spent all my tin on the laddies drinking gin, and across the Western Ocean I must wander. Where is my shirt? Me noggin, noggin shirt. It's all gone for beer and tobacco. For the collar is all worn, and the sleeves, they are all torn. The tail is looking out for better weather. And it's all for my grog, my jolly, jolly grog. All gone for beer and tobacco. Well, I spent all my tin on the laddies drinking gin, and across the Western Ocean I must wander. Now I'm sick in the head, and I haven't gone to bed since first I came ashore from me slumber. For I spent all me dough on those laddies, don't you know. But across the Western Ocean I must wander. And it's all for me grog, my jolly, jolly grog. It's all for my beer and tobacco, come on, Pat. Well, I spent all my tin on those laddies drinking gin, and across the Western Ocean I must wander. Racing speed. Yeah.
Det är gummi. Det är rätt så säkert. Vänner! Shit! Oh, sorry. Här kommer jag. Det är perfekt. Det är en här är Här är snälla gubbarna som de fick åka med. Det är så helt inne. Vad stoppar du typ? Det är någon rosa där borta. Vad är det för något? Det är något rosa där. Vad beredd nu då? Man ska vara så beredd som möjligt. Framför. Jag går bara emot med stäven så får du hoppa. Försiktig med draken, nu lilla draken. Okej. Okay. Hallå. Hur går det där? Ja, kan du få den här? Över. Det är lilla vuxen. Det där ja. Det bra. Tack så mycket för den där. Ja, det var väl lite motvind på vägen förstå. Ja, men jag seglar lite. Det här är Björnholmen, mina släktingar ställer av. Ja. Tack så mycket för den resan. Fantastiskt. Hej då. Lycka till på resan. De klarar sig. Oj, akta det stort. Akta det stort. Hej då! Hej då! Hej då! Vad är det nu på? Järnhalt! Ja, göra med järnen! Hej då!